Det är tisdagen den 11 december, det är år 2012 och det är dags för slashat.se avsnitt 195. Att presenteras, att framföras, att avnjutas av dig en dag i vintern. Det är snöigt, det har snöat i Göteborg, det har snöat i hela Sverige, i östkusten Jesper. Det var rent snökaos där uppe, hörde jag, en halv meter snö. Där uppe, där nere Stockholm. Till höger och även där nere i Skåne. Var väl, ja, har det stått lite still. Men jag hörde, ryktet gick, var att det skulle komma en stor storm med snö över Göteborg här söndag, måndag, tisdag, onsdag hörde jag om i fredags. Så jag satt redo där med en varm glögg söndag vid lunch, tänkte nu börjar helvete. Smäller det. Så kom lite sånt här mesigt fjunludd från himlen någon timme, sen var det över. Ja, en dålig helg. Ja, jag är också besviken faktiskt, för det var stora trumman här på västkusten under söndagen speciellt, att håll er hemma för guds skull. Och vi skulle ju åka och byta två mattor. Vi tänkte väl att in i bilen, eller min dotter i bilen, in i stan och rota runt och dödssnö och allting som Aftonbladet skrev. Nej, screw that shit. Vi sitter hemma istället och vi känner mysigt det också. Men det hade ju inte behövt. Det snöar ju verkligen ingenting, Jesper. Besvikelse. Men vår tid kommer även i Göteborg antar jag. Men jag är ändå ganska nöjd med vädret just för att det är ändå vitt ute och det är mitten på december. Ja, det är lite barndom så. Hade man bara varit ett par år yngre så hade man varit ute och lekt i pulkabacken. Jag försöker ju med Linn, hon är bara 1,5 år gammal så hon är ju så upppuffad liksom med kläder. Så hon står bara i snön och kan inte röra på sig. Så kollar man bort, då har hon ramlat och ligger i snön. Det är ju inte alls kul som barn, tänker jag tänka mig. Jag vet inte, kanske. Kanske. Ja, det är något år till. Sen så ska hon nog njuta av snön, hon också. Hon har väldigt lite att göra med teknik. Men vi har väldigt mycket att göra med teknik. Det är ju slashat.se, din machete i teknikdjungeln. Vi går igenom veckans tekniknyheter, lite som vi uppfattar dem. Och distillerar, pratar, tuggar och spottar ut. Som vanligt, Jesper. Precis. Och vi har ju, nu är det bara 5 veckor kvar, Tommy, till 200 avsnittet. Det kan man inte tro att vi orkar hålla på så länge. Nej. Verkligen inte, det är imponerande. Ibland så brukar vi stanna till så här och reflektera, och speciellt när man når de här 50, 100, 200, 300 också, då inser man att man har hållit på ganska länge. Jag menar, snittar vi en timme per show så är det 200 timmar sänt material. Och då bra jobbat, många nyheter. Och då räknar jag inte ens våra liveshower som kan vara uppåt ibland 4-5 timmar långa liksom. Nej, jag är imponerad, jag är nöjd med dig Jesper, och du är nöjd med mig förhoppas. Absolut, absolut. Ja. Och det finns ju ingen möjlighet för oss att fortsätta med den här showen när vi inte tar upp lite nyheter. Så du kanske vill tisa lite om vad du har tänkt om och tänkt prata om i kvällens, dagens, morgonens, nattens, beroende på när man lyssnar avsnitt, Tommy. Just det. Jag har faktiskt en sån här pinfärsk, alltså timmesfärsk nyhet som handlar om Göteborg och elektronisk röstning. Det ska vi prata lite om. Jag har faktiskt 3 Google/Android-ämnen som jag bakar ihop. Pang, pang, pang. In i ett stort fett ämne. Det är Google I.O., det är Google Now, det är så mycket Google så det inte varit munnen ens är. Och sen så avrundar vi hela kalaset med Valve och deras Steam-konsol i vardagsrummet. Vad har du i din göttepåse? Det är ju julpåsen kan vi säga, Jesper. Ja, vi ska kika lite på det här med att alla vill bli app-miljonärer och hur sanningsenligt det är att faktiskt lyckas, eller ja, vilka chanser man har att lyckas inom det området. Vi ska kika lite på varför en massa stora elektronikjättar har fått miljardböter, rekordstort sådant. Naturligtvis här års så ska vi även beta av lite Google-trender för 2012, vad vi svenskar har sökt på allra mest. Och så ska vi även kika in lite på hur tyska företag ställer sig till... till huruvida man arbetar efter arbetstid. Mm. Men först är det dags för pollar. Mm. Och veckans poll kan jag börja med, Jesper. Ja, det låter väl lämpligt då. Just det. Eller ja, just det. Förra veckans poll. Veckans poll tar vi ju efter förra veckan. Så förra veckans tar jag först, som är innan veckans poll. Ni hänger med, detta kan ni. Tack för klargörandet. Ja, ibland får man verkligen vara onoggrann med våra lyssnare. Jo, förra veckans poll löd som följer. Tycker du att spelkonsolernas livscykel är... kolon, det är Jeppes nya modell han har börjat med här på slashat.se/ingenting, bara slash. Och i alla fall, tycker du att livscykeln är lagom, 39%, 96 röster, för lång, 36%, 89 röster, ingen åsikt, 21%, 53 röster, och sist och minst då i detta avseendet för kort, 4% och 10 röster. Det här är intressanta grejer, Jesper. Vill du börja eller ska jag ändå säga till vad jag tycker och tänker och har för åsikter? Ja, det låter som du har någonting du väldigt gärna vill säga om den här pollen, så rip it! Jag är lite nöjd faktiskt med att folk tycker att, eller att majoriteten tycker att det är lagom. För det tycker jag också.
Och folk som tycker som du, de är bra. De har ju rätt. Ja. Det måste ju vara så. I all form av demokrati så måste det vara så. Nej, men skämt åsido, alltså jag tycker att klart, 36% var inne på för lång. Jag tycker att det är ganska lagom. Alltså man kan liksom inte döna ut en Xbox 360 och låta den leva i 2-3 år och sen säga, nu kommer 720 eller vad det nu blir nästa, och nu köper vi om alla spel igen. Så rockar inte livet, utan det, man får ändå tänka på folkets plånbok i slutändan, och då tror jag att som det är nu, det är väl 7:e året nu va? Eller det 6:e året? Det blir väl 8:e nästa år för 360. Ja, kommer väl 2005 då, om inte jag är helt ute och cyklar. Och då kommer nästa version förmodligen till julhandeln nästa år. Jag tycker det är lagom cykel. Det finns dock en litet problem med detta, och det är precis det som en anonym lyssnare, Ustreamer 411053, säger i chatten, att tyvärr så dikterar ju konsolernas grafiken PC-grafiken idag. Ett jättebra exempel på det är Black Ops 2, som ser ut som skit på PC, just för att de utvecklade för 360 för att kunna pressa ut så mycket de kan av 8 år gammal PC-hårdvara med måsvingar runt. Och det gör ju att det faktiskt ser sämre ut på PC-en. Samma lite med Mass Effect 3 också, kunde jag känna att de har tagit lite enkla lösningar där. Men är jag lagom? Vad tycker Jesper? Jag tycker lagom. Eller, alltså egentligen, vi har ju ingen åsikt ganska många, 21%. Jag tror att lagom och ingen åsikt går lite hand i hand, för att då tycker man inte att för lång, för kort, utan lagom, ingen åsikt. Så jag skulle kunna tänka mig att bunta ihop dem lite grann. För lång? Nej, inte egentligen. För jag tycker att är man teknikintresserad så vet man om att tillverkarna vinner inga pengar på att tillverka konsolerna. Det är på spelen de tjänar. Mm. Och för att du som konsument ska tycka det är värt att köpa de här grejerna, så får inte de här uppdateras allt för ofta. Och det är också anledningen till att man inte då kan låta den gå för korta cykler. Sen tycker jag är ingen storspelare av rang. Jag tycker fortfarande att Xbox 360 kom, eller egentligen den generationen, om man bortser från Wii, ja, då har vi egentligen PlayStation 3 och Xbox 360 kvar. Den tiden de kom, den hårdvaran som fanns där, var ett bra tillfälle, tycker jag. För spelen ser fortfarande bra ut. Sen att det kan se fantastiskt mycket bättre ut med en fullständig sån uppbiffad 50 000 kronors dator. Det är en sak, men jag tycker det är som inte att vi lider inte av att konsolen är snart 8 år gammal. Nej. För jag tycker också, och det har jag nämnt vid flera tillfällen i Slashat, att spelupplevelsen har inte alltid med hur snyggt att göra. De går inte i linje med varann. Att ju snyggare desto roligare är spelet. Ett roligt spel kan vara fult, och ett snyggt spel kan också vara roligt, men det har liksom inte alltid den kopplingen. Så hellre bra spel än snygga spel. Absolut. Och sen också lite det som jag nämnde där, alltså Mass Effect 3 på 360 är ju fortfarande skitsnyggt. Alltså det är ju inte så att jag negerar den grafiken på 360. Jag är imponerad över vad de kan trycka ur en sån liten konsol. Men jag kan förstå ett ganska kort spel som Gears of War, som är ganska lite grafik. Det är ofta samma miljöer om och om igen. Så jag är väldigt imponerad över faktiskt vad de lyckas göra med Mass Effect 3. Du kör på 2 skivor, kan jag tänka mig, för alla texturer och allting. Men ja, nej, men det kommer i alla fall. Vi är nöjda att det är lagom. Det är jag nöjd med. Ja. Sen blir det naturligtvis kul att se vad nästa generation kan prestera rent grafiskt. Det är lika bra att hoppas att man tycker om den prestandan, för att den kommer vi få leva med ett tag till, antar jag. Mm, ja, definitivt. Och det här är inte ett ämne, vi kan ta det sen när jag kommer till min Steam-konsol, för jag är väldigt nyfiken på att vi någon dag, i alla fall, det här kan vara en idé faktiskt till årsshowen som jag snart ska promo också, det kan vara en bra att vi sätter oss ner och filosoferar. Vad kommer next-gen-konsolerna ha? Nya 360 och den nya PS4 liksom. Vad tror vi kommer finnas på dem, och vad vill vi se på en next-gen-konsol förutom snabbare laddningstider, snyggare grafik, snabbare nätverk och allting? Det kan vara skitkul faktiskt. Men veckans poll, det har vi också va? Veckans poll är ansluten till ett av mina ämnen. Och ja, vi kommer ju till ämnet såklart. Men frågan är helt enkelt, svarar du på arbetsrelaterade mejl eller telefonsamtal utanför arbetstid? Ni vet, folk börjar få smartphones och laptops och sånt där, och det kanske finns eventuellt, inte för att avslöja för mycket om ämnet, men det finns en trend av att folk kanske jobbar lite utanför jobbet så att säga. Så in och svara, alternativen är de klassiska absolut och absolut inte. Så in och rösta, slashat.se.
Det där är en väldigt intressant poll faktiskt. Vi ska prata mer om det nästa vecka naturligtvis. Den här veckan så ska vi prata om en massa ämnen. De kommer alldeles strax. Först så ska vi såklart då ett säga ett stort tack och en jättekram till alla lyssnare som faktiskt har tagit bilder på sig själva iförda sina slasha t-shirts. Jättekul att se att så många dels har köpt och framförallt så många har köpt den svarta modellen av våra t-shirts. Men även tar bilder. Alltså jag har ju bara sett en vit t-shirt, vilket är okej, som vi sa. Man tycker man den vita är snyggare ska man köpa den. Men som ni vet, den svarta Elite Edition, då går ju lite pengar ner i våran ficka som en form av en donation då från Tapir Design tekniskt sett, tror jag. Ja, hur som haver. Då pratar jag om ni har missat förra veckans show och allt socialt media reklamande vi gjort på veckan som har gått. Vi har ju släppt t-shirts. slashat.se/shop. Där kan du få dig en alldeles sprillans färsk och fin t-shirt modell. Slashat officiella t-shirts från oss tillsammans med våra vänner på tapirdesign.se. De trycker och skickar och skeppar och tar hand om betalningar och allting. Vi bara ligger där på solstolar och cashar in. Det gör vi inte. Den vita kostar 149 kronor och den är till självkostnadspris. De sa vi kan erbjuda er t-shirt för 149. Då sa vi bra. Då ska det kosta lika mycket till våra användare. Vi får alltså inte en krona per såld vit t-shirt. Vilket vi inte är intresserade av egentligen. Vi vill ju egentligen göra detta för er. Att det har alltid pratats om i alla fall 2-3 år. Att ni vill ha t-shirts runt omkring showen då. Den svarta kostar en 50-lapp mer. Och där då går det som en form av donation då till oss extra 50 kronor. Vilket vi såklart är tacksamma för. Vill ni köpa en t-shirt som jag sa så är det slashat.se/shop. Eller shop.slashat.se. Ni får göra lite som ni vill där. Och sen vet vi inte om detta är tidsbegränsat erbjudande, Jesper. Eller om vi kommer köra detta för evigt. Men vi har väl en idé om att släppa fler saker, kan man väl säga. Mycket riktigt, mycket riktigt. Mycket riktigt. Men inte så, säga mer om det, tror jag. Nej, det lovar jag. Jag brukar vara duktig på att prata bredvid mun. Men slå till nu, kan jag säga. För det kan vara så att vi en dag tar bort detta. Och menar, vill man ha Patient Zero t-shirt, den första slasha tishan någonsin producerad, så har man ju faktiskt möjlighet att köpa en nu då. Inte mer om det, vi ska inte tjata att köpa saker. Det gör ni som ni vill, så enkelt är det. Men i alla fall, ni vet vart de finns om ni vill ha dem. Nu är det dags för ämnen. Nu vet jag att du har pratat en lång stund här, men det känns som att du har en one-up på antal ämnen idag. Och då känns det inte särskilt konstigt att be dig börja. Nej, det känns naturligt. Och nu kommer Julian här med en intressant och rolig idé, Jesper. Ska vi säga så att alla som skickar in en bild på sig själva iförd våran t-shirt kommer vi visa den bilden i årsshowen? Ja, det var en intressant bilder på oss i tröjan. Kommer det visa. Ja, varför inte? Taget. Så om ni mejlar då till en bild på er själva med ansikte, utan ansikte, det väljer ni själva till slashat. Gärna med tröjan då. Ja, med tröjan. Ni kan ju ha den hållandes bredvid i huvudet om ni vill vara med i huvudet då liksom. Så mejla in dem så ska vi försöka klippa in det på ett snyggt sätt. För vi kommer spela in en årsshow och den kommer såklart då i julveckan. Som vanligt Tommy, Jeppe, Jonasson. Ooh, close. Och Johan. Jag vet inte varför jag sa Jonas. Jonasson heter han. Magnus, den goda gubben. Magnusjonasson.com. Ska vi skål på det, Jesper? Just det, skål. Och vi får frågor om storlekar. Allting finns på Tapirdesigns hemsida. De har mått och måtta, bröst och tuttar och nufsingar och rumpen och allting. Så löser vi det. Så är det i alla fall med det. Så årsshow kommer det naturligtvis. Nu har det gått 16 minuter. Det är dags för ämne, Jesper. Skulle jag börja, sa du? Tycker jag. Böcker debuterar på Spotify och då pratar vi alltså om ljudböcker. Man kan väl säga att det var Fredrik och Filip som pionerade podcasts på Spotify. Många har frågat oss, ska inte ni vara med på Spotify? Och vi sa nej till det, Jesper. Varför sa vi det? Jag kommer inte ihåg varför. För att vi inte ligger med någon på Spotifys högre nivå som man måste göra i Filip och Fredriks fall för att kunna få ut avsnitt så snabbt och så konsekvent. Det är en viss leveranstid via de vägar vi har tillgängliga som inte lämpar sig för ett veckoartligt format. Plus också att... Men jag är alltid redo att ligga om vi hittar någon från Spotify som precis kan ligga ner ledsiden så att säga. Ja, precis. Men då har vi alltså det på papper eller på pränt. Jag är redo att ligga med någon på Spotify. Ja, så vet vi det. Hur som helst, nu gör även litteraturen entré på Spotify. Då pratar jag alltså inte om e-pub-böcker eller motsvarande, utan helt enkelt att, vad ska man kalla dem för, litterära människor. Vad heter folk som skriver böcker? De heter författare.
Tack så mycket. Varsågod. Till exempel Jens Lapidus, Jonas Karlsson, Karin Ström och Willie Crawford har läst in varsin novell. Alltså noveller de har skrivit själva har de gjort en audioversion utav som kommer att vara tillgänglig då både för gratis och betalanvändarna i Spotify. Lanseringen av detta sker i samarbete med Novellix AB som har förmodligen legat då med Spotify. Och de kommer att specialisera sig på att ge ut noveller då i styckformat, alltså audiobook noveller så att säga. Novellerna är runt 45 minuter långa, motsvarande om man kan säga en CD-skiva så att säga, och är indelad då i sektioner så att om du råkar glömma av vart du var någonstans kan du alltid gå tillbaka till senaste sektionen så att säga. Jag har skrivit kommentaren, har de satt sikte på audible.com Jesper, Spotify, kommer vi snart kunna köpa ljudböcker i Spotify? Det är ju inte en omöjlig inkomstväg för dem. Jag hade gärna sett ljudböcker dyka in med dunder och brak i Spotify. Jag hade varit en stor konsument av rang. Jag hade till och med kunnat tänka mig att gå upp från nuvarande månadsavgift ansenlig mängd för att få den möjligheten. Noveller är jag kanske inte särskilt intresserad av och jag hoppas att de hittar fler samarbetspartner än just Novellix. För Novellix, bara på namnet låter det som att de kommer liksom inte gå på romanspåret i första hand. Men plattformen är perfekt för böcker. Jag funderar lite på det. Jag pratade med en god kollega just om prissättningen och även med dig också faktiskt på Audible. Och min vän då tyckte att det var lite dyrt på Audible. Säg att en ljudbok kostar kanske $20 om du inte har något medlemskap och sånt där. Och då funderar jag på det att är kanske en ljudbok för dyr för att finnas i en All You Can Eat Spotify-betalningsmodell, tro? Inte om det. Det kan köpas som ett add-on på något sätt. Men du tänker att man köper alltså ljudboken och det läggs i Spotifys distributionsnät och du kommer åt den överallt? Nej, jag betalar Spotify Premium 99 spänn, Premium Plus som inkluderar böcker för 149-199. Okej, okay, då förstår jag det. Och då kommer du åt alla böcker helt enkelt? Ja. All you can eat. Det är ingen dum modell heller faktiskt för att... Det är därför jag har lite problem, det här har ju du och jag diskuterat lite utanför Slashat med Audible, där betalmetoden är per månad alla prenumeration, men konsumtionsmodellen är fortfarande styckvis alla köp låt på iTunes-modellen, där du bara får en bok per månad. Och det är väl därför jag har lite problem med Audible, för det är ändå, jag vet inte, jag köper ju sällan ljudböcker, jag vet inte vad en ren går du till Statoil och köper, för det är väl också Sveriges största bokhandel antar jag, en ljudbok i kassan, jag vet inte vad en sån kostar på CD, men det är väl kanske 149. Tror du verkligen det? Jag tror den kostar mer. Jag såg en ganska nyligen faktiskt på Statoil och tänkte att finns det någon som köper ljudböcker på CD, tänkte jag. Det tror jag absolut det gör. Många uttråkade säljare som åker långt plockar lastbilschaffisar. Ja, eventuellt de också. Vad vet jag. Förlåt. Men jag tänker, är man professionell lastbilschaffis så borde man ju faktiskt kunna, då borde man ju ha kommit på allt det här med Bluetooth och B2 bla bla bla. Man skickar ljudet trådlöst från mobilen och allting. Storytel.se hälsar Hacktorp i chatten här. 169 kronor i månaden, streama så många böcker du hinner. Har de bara en bra iOS-klient så är jag fullständigt game. För att det är lite roligt det där, för att alltså, jag har ju köpt kanske 10-tal böcker via Audible då. Och då har jag det här, jag betalar $15 i månaden och får en credit. Och en credit är lika med en bok, oftast. Jag menar, laddar du ner Game of Thrones-serien så är en bok 35 timmar, då är det 2 krediter. Men jag gillar idén med att jag har köpt den här, jag äger den här, den ligger på mina enheter i molnet. Jag kan lyssna om på boken i sommar utan att behöva betala mer pengar till dem. Förstår du vad jag tänker? Alltså, musik är liksom lite mer à la carte. Du lyssnar på lite låtar, byter kanske musiksmak. Men en bok vill du kanske lyssna om senare. Jo, men nu resonerar du som vi gjorde om musik innan Spotify blev vedertaget. Man ville ha låten. Ja, du har en poäng där, Jesper. Du har en poäng. Det kanske bara är en attitydsjustering från min sida som behövs. Du behöver tydligen en attitydsjustering. Alltså. Det låter lite hårt, men sant. Vi får se i alla fall vart audioböcker tar vägen på Spotify, eller audionoveller får vi kalla dem för till att börja med. Nu är det dags för Jesper att låta lite. Ja. Ja, då ska vi prata om att både Google Play och Apples App Store nu påstår sig ha ett utbud på över 700 000 appar. Och
det har ju liksom gått någon sorts hybris i att förr ville folk bli astronaut, brandman, polisman, jag vet inte, reseförare eller bara stuntman, jag vet inte. Nu vill folk bli appmiljonärer. Frågan är, hur lätt är det att lyckas? Inte så lätt, har det visat sig. Det är så att analysföretaget, vi har även pratat om dem för Canalys, de har gjort en liten undersökning här om hur fördelningen av pengar som kommer in från just appförsäljning, hur fördelningen ser ut. Och de gjorde ett litet stickprov. De tog november, de första 20 dagarna. Och på de här dagarna i USA så genererade det 120 miljoner kronor i intäkter. Och det är en massa pengar för 20 dagar i bara ett land. Men hälften av de här pengarna delas egentligen bara av 25 utvecklare. Så det är ett extremt toppskikt som äger den stora delen av det här. Och utav de här 25 så är 24 stycken spelutvecklare. Och bland dem ligger Disney, Electronic Arts, Gameloft, Rovio och Zynga. Kanske inte helt otippat. 24 av 25 är spelutvecklare. Den enda som inte är ett spel är Pandora, som också är med i den här 25-kakan som får dela på 60 miljoner på de här 20 dagarna. Kan jag ställa en fråga? Ja. Pandora är väl gratis, men det här är även in-app purchases också då, så måste vi inräkna. Kan inte svara på hur Pandora ser ut som tjänst idag. Jag tror att de har någon Spotify-liknande modell. Du betalar väl hos Pandora och inte hos Apple? Eller? Svårt att säga. Vi får inte använda Pandora här borta. Det var en utmärkt tjänst innan den stängdes av för resten av världen. Bastards. Yes. Men helt uppenbart så är det ju spel som dominerar i både Google Play och i App Storen. Just App Storen så är nästan hälften av alla topp 300 appar spel. I Google Play så är 116 utav topp 300 just spel. Och de här Canalys har gett sig på att analysera lite vad det är som gör att de här hamnar i toppen. Och det är väl kanske inte helt otippat att de har väldigt många spel och att de har väldigt många spel ute samtidigt. Att de inte pushar för ett spel åt gången, utan de släpper nya spel men de pushar fortfarande för de gamla genom marknadsföring och på ett eller annat sätt. Rovio har ju till exempel 8 olika varianter av Angry Birds plus diverse andra spel som Amazing Alex och vad det nu heter, Bad Piggies. Mm. EA, de har publicerat 962 spel på iOS-plattformen. Nu är de i sig, nu är inte de bara utvecklare, de publicerar också, så att det är säkert andra som har gått via dem. Men det är också en god samling med spel. De avslutar sin analys med lite tips till sådana utvecklare, lite mindre utvecklare som kanske i första hand inte utvecklar spel. Att de egentligen bör ta alla tillfällen till marknadsföring. Allt från rabatter till branding till social media promotion är väl rätt så given. Och egentligen in-app-reklam. Att man behöver ta det här steget helt enkelt för att om man vill slå sig uppåt, då måste man egentligen gå på varenda marknadsföringsmetod som finns, annars är man ligger man risigt till för att växa på den här plattformen. Och då vänder jag mig till dig, Tommy, som apputvecklare. Hur känns det här att inte vara bland de 25 till att börja med? Det känns väl okej, kan jag tycka. Det är liksom det är en bit kvar för mig att komma upp i det skiktet, kan jag tänka mig. Men så jag tror att apputveckling idag är på samma sätt som kanske att göra musik var för kanske 10-15 år sedan. Man behövde ha någon form av promoter bakom sig. En publicist eller någonting som hjälper dig att marknadsföra appen. Och faktiskt pumpa ner rätt mycket pengar i det. Spend money to make money. Det är lite den principen som behövs. Så precis som du säger, man måste nog jobba mycket med marknadsföring. Jobba lite med rabatter som inte finns tyvärr. Rabattera kan man göra i Google Play, men du kan inte ge bort versioner av appen, vilket är väldigt konstigt. Jag kan inte ha en tävling till exempel. Väldigt skumt. Mm. Svårt att svara på frågan. Det är ju en stor marknad också. Alltså, det finns ju väldigt många apputvecklare. Så att om du säger det finns ett litet, alltså det är 0,00001 av alla utvecklare som är de 25 översta. Och sen så finns det en hel grupp av människor längst ner liksom. Så att jag har inget bra svar. Det får trägla fram och kanske bara ha tur. Sen jobba mycket med kanske att få in artiklar och sånt i olika tidningar och sånt där liksom. Det är väl gamla traditionella marknadsföringen liksom. Gäller att ligga på. Men vi kan ju låta den nyheten ändå ligga som någon sorts påminnelse till er där ute som drömmer om att göra den första app och sen dra er tillbaka eller någonting. Att det finns en verklighet här också. Och det är inte så lätt som det kanske kan te sig. Nej, alltså sen så ska man säga som så här att om du har en jättebra app-idé, så börja med att ta några goda vänner, sätt dem ner i ett rum och förklara app-idén och kolla av innan du spenderar 50 till 100 000 kronor på utveckling av appen.
för att du tror att det är en gyllene marknad i appvärlden. Det är inte det. Du tjänar inte pengar gräs, som Jeppes nyhet här mycket väl pekar på. Liksom. Så var lite försiktig med det. Till att börja med, kan jag säga. Vår chatt är helt och hållet kvar i bokspåret här, så att den här nyheten kanske inte var så intressant för dem. Har du något lite roligare att bjuda på som kanske rycker dem ur sin bokmalsorgie? Google! Ja, såklart. Då kan jag ta och läsa lite. Nej då. Faktiskt, det är en nyhet som kom in alldeles innan showen började från Fjorgyn, heter det här. Vi nämner ett namn i varannan show, Fjorgyn. Vore kunnat ett namn by now. Det är att Göteborg vill testa elektronisk röstning. Det var nämligen alldeles nyligen som Göteborg skickade in en ansökan till justitiedepartementet som önskar då att få göra elektronisk röstning i valen 2014. Det var en enig kommunledning som i våras sa ja till det här försöket som är på förslag då från Moderaterna. Det här blir en liten kortis, jag har inte läst mig in på ämnet överhuvudtaget, den kom verkligen direkt nu. Men elektroniska val kan inte göras via nätet med ID-kontroll eller via pekskärm i vallokaler. Vi har ju pratat om det lite innan i Slashat. Det var många som var oroliga om det här att man kanske kunde tvinga någon annan att rösta på en dator i hemmets lugna vrå. Liksom. Vad tycker du, Jesper? Ja, de kan ju tvinga dig att rösta även om du måste gå till en lokal. Så att jag ser inte varför det skulle vara ett problem. Allt annat vi gör vad gäller, jag vet inte, vår identitet och vår ekonomi lyckas vi ändå förlita oss på datorer med. Men att rösta, nej. Det är, kör bara, låt mig... Kör med någon sorts dubbelverifiering, hitta på någonting så länge jag tror att det finns många som ligger soffa för att de bara inte orkar gå. Jag tror att röstningsandelen som den ökning det skulle innebära att kunna göra det från datorn skulle eventuellt slå ut problem med köpta röster eller tvingade röster. Mm. Vi känns inte heller som landet där vi har ett jätteproblem med köpta röster. Nej, men vad jag tänker mig är att säg i ett förhållande så kanske säg att mannen, det spelar ingen roll vilket kön som gör vad här, men att mannen sitter och ska rösta så kommer tjejen och säger, men herregud, du kan inte välja dem, välj dem nu istället. Nej men jag vill nog välja dem. Nej, men, herregud, välj dem där. Ingen sex på en månad om du inte röstar på den. Nej, men som alla håller på med. Mm. Nej, men ni förstår, alltså, det är väl det de menar på, att du kan mycket lättare påverkas när du sitter i hemmet. Men när du går till vallokalen så går in i den här pulten, du står anonymt och du kan rösta på vad fan du vill egentligen. Så att jag vet inte. Och så säger Tobias Boström här, eller Boström måste det vara, att ska det funka lika bra som i USA? Frågetecken. Med elektronisk röstning. Florida är ju notoriska med att inte ha koll på sina maskiner överhuvudtaget. Jag är positiv. Jag tycker att det är helt rätt väg att gå. Jag bara leker djävulens advokat här för att vända lite på Jeppes argument. Men jag håller med dig, Jesper. Jag tycker att det här är helt rätt väg och våra barn kommer alltid rösta digitalt och undra varför vi spränger runt med de jävla valsedlarna i en vallokal. Det verkar helt meningslöst. Faktiskt. Ja, bra. Då tar jag oss vidare. Ja, gör du det. Varsågod. Då ska vi kika på... Jo, det är så att EU-kommissionen, de har dömt flera stora elektronikföretag till ganska så saftiga böter. Det är bland annat företag som Panasonic, Philips och LG som får punga upp lite slantar. Och exakt hur mycket? Jo, 1,47 miljarder euro. Mm. Och det är också den högsta bot som har delats ut av EU-kommissionen. Eva. Kan man säga. Varför får alla de här företagen, det är inte bara de här tre företagen, det är flera till, lite mindre tillverkare. Men de får böter för att de under ganska lång tid haft en väldigt, väldigt välorganiserad priskartelluppgörelse. Och det här rör väl ingenting just nu, det här ligger lite bakåt i tiden. Den här kartellen har startats någon gång 96-97 och har rört någonting som, det känns stenålder nu, men katodstrålrör. Helt enkelt den här stora tuben i bak på din tjock-tv eller din CRT-skärm som projicerar bild. Det här röret står för mellan 50-75% av priset på en tv eller på en skärm. Vilket gjorde att det fanns rätt mycket pengar att vinna på att alla la sig på samma nivå. Många högt uppsatta människor, kanske höga, vem vet, träffades ganska så regelbundet från de här företagen och satte priser för en tid framöver. Sen möttes de regelbundet och styrde upp det här. Det gillar inte EU-kommissionen.
De tycker naturligtvis att kunder har straffats ganska så hårt med att priserna hålls uppe på den här nivån, och det är därför de får den här boten. Jag tror att en större del av beloppet var för just tv-verksamheten och lite mindre summa för just monitorer. Och man kan ju tycka att det är synd om tillverkarna, men å andra sidan straffas inte de idag egentligen för de rätt så risiga marginalerna de har på prylar. Först när jag läste nyheten så framgick det inte tydligt att det rörde gamla tv-apparater, utan jag tänkte, jaha, har de pressat upp priserna på tv och bildskärmar? Det kan man inte tro med tanke på att de inte kostar någonting, om man ska vara krass. Men ja, de har det nog inte så lätt nu för tiden, och en sån där saftig bot svider nog. Ja, den kommer ju inte i rättan tid direkt. Och speciellt inte när vi har en framtid där Apple... För det var väl så att Tim Cook hintade ytterligare en gång om att de har en Apple TV. Alltså Apple TV. TV Television. I bakfickan, och den är på gång liksom. Och det gör ju att det borde ju kanske Sonys, Panasonics, Philips och LG så här runt om i världen skita lite i byssan just över det, att det kommer bli en tuff marknad framöver när Apple ger sig in i den marknaden. Och så EPC, marginalerna är tajta som de är redan idag, men all typ av kartellverksamhet är ju inte okej. Okay. Det får inte vara okej. Så att jag... De ska ju hata. Alltså någon gång under det där mötet, när de satt där och bestämde ett pris, så insåg de nog att det vi gör nu, killar och tjejer, det är väl lite kartellverksamhet, va? Ja, det är det. Men vi kör ändå. Ja, det gör vi. Ja, de kan ju inte ha varit ovetande. Nej, och då kan jag tycka att alltså, då är väl boten på sin plats liksom. Men som du säger, det kommer verkligen inte i rätt tid för tv-tillverkarna. Det är en tajta marginaler i den branschen, och det lär ju inte bli bättre framöver. Ja. Ja, bra. Jag väntar på dig, Jesper. Ja. Det var ditt ämne. Tänkte ja, jag var löjligt klar faktiskt. Du satt och chatta. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja, det gjorde jag. Det lät hänt när man sände live.slashat.se tisdagen 19.30 framåt. Man kan vara med i live-chatten om man vill det. Om man är snäll och sköter sig som våra lyssnare gör, de är helt fantastiska. Jag tycker att vi tar veckans forum, tror du, va? Bring it. Det är våran forumgeneral, dags att dricka, magnusjonasson.com. Jag har ju bara vatten här då, jag känner mig lite vatten. Det är ju inte bra att vi dricker själva, inser jag, för att det blir väldigt tyst då. Ja, det blir ett naturligt tempotapp. Ja, vi hoppar över och dricker själva. Men i alla fall, ni som leker dryckesleken runt om den här showen, kunde drycket där när jag sa magnusjonasson.com. Han har i alla fall veckans forumtråd där han gräver fram de absolut gottigaste bitarna ur forumkakan varje vecka på forum.slashat.se. Den här veckan har han plockat fram följande tråd. Hett tips om gammal tjänst App Inventor. För den uppmärksamma lyssnaren som har hängt med under några år, så har vi pratat mycket om App Inventor. Det var helt enkelt en extremt förenklad Android-apps-utvecklare, skapare för att skapa appar för Android. Det låter väl ganska logiskt, kan jag tycka. Google valde att lägga ner App Inventor efter bara något år eller 1,5 år, men släppte den open source, och det var en skola som heter, står inte i mina show notes här, jo, MIT tog över det här, eller universitetet tog över flaggan på detta och har vidareutvecklat App Inventor. Så vad gör den? Jo, det är lite what you see is what you get för Android-app-utveckling. Om jag tror fortfarande är så att du får inte lov att lägga upp de här apparna i Google App Store, eller Google Play som det heter nu för tiden. Men du kan däremot ge den till kompisar och kanske visa en bild på din katt. Och när du trycker på kattens näsa så säger den miau, eller nos blir du, så säger den miau. Exempel. Det kan man göra, sådana enkla appar. Så frågeställningen då i den här forumtråden, är det här ett bra sätt att komma igång med grundtänket kring Android-kodning eller kodning generellt? Har du kanske egna skapelser som du har gjort med App Inventor som du vill ha feedback på? Eller söker du bara inspiration? Diskutera vidare då i vårt forum. Den heter som sagt var Hett tips om gammal tjänst App Inventor, och du hittar den i kategorin mobilt på forum.slashat.se. Nu skriver någon lyssnare snabbt här. Bör man inte lära sig Java då? Nej! Det behöver du inte göra. Alltså, hela poängen med App Inventor är att det är what you see is what you get för apputveckling. Du drar helt enkelt komponenter på en skärm och kopplar ihop dem. Klickar du på den här knappen så ska du spela den här ljudfilen. Klickar du på den här knappen ska du gå till en about-sida. Väldigt, väldigt förenklat. Men jag tror att det finns en liten poäng med att är du verkligen ett, du kan prototypa appar väldigt, väldigt bra här. Om du har en app-idé så kan du liksom ganska enkelt bygga upp
grafiken för appen till exempel. Så att du har en utvecklare, någon du betalar som ska koda appen åt dig, som gör det verkligen jättebra i ren Java-kod. Så kan du prototyp och visa att så här hade jag tänkt mig ungefär hur appen ska funka. Jättebra, säger han eller hon då. Vad bra, då vet du ungefär vad du vill ha. Så där har man ett ganska intressant användningsområde av App Inventor. För det är verkligen så enkelt att vem som helst kan plocka upp den här, dra fram en bild på en katt och man trycker på nosen på den så säger den miau. Du var väl väldigt nyfiken på det här med App Inventor, vill jag minnas. Men kom du någon vart med eller var det bara, för du vill alltid skapa appar. Ja, det var en period jag provade alla de här möjliga varianterna, Game Salad och Red Foundry lite grejer, men jag har aldrig kommit någon vart. Och sen var väl App Inventor för Google-plattformen, va? Endast. Ja, och det är väl där någonstans det faller lite, kan jag tycka. All right. Så Jeppe kan inte vara mycket till hjälp här, men du, nu pekar jag på slashat.tv, du kanske är till hjälp för våra lyssnare. forum.slashat.se. Ska jag gå vidare med till ämnen och Jeppe? Jag har ju så jädra många idag. Ja, men kör bara. Då är det dags att prata lite om social, eller social. Det är alltså helt enkelt Microsofts egna sociala nätverk. Social lanserades ju redan förra året, eller presenterades förra året ska jag säga. Och har sedan kört som en testversion för anställda på Microsoft och bland annat universitetsstudenter. De gjorde lite Facebook-idén där, för Mark Zuckerberg var ju smart och inser det att The Facebook, som Facebook hette från början, det var egentligen ett sätt för han att ragga brudar på sitt eget campus. Att alla blev medlemmar där. Och så växte det. Sen så började de flytta det till fler universitet. Sen var det universitet lite större. Och sen släppte de det fritt till alla. Så Microsoft hade lite samma idé där då med social. Så universitetsstudenter har använt det. I maj så öppnade tjänsten för allmänheten i år. Och den 5 december, det vill säga drygt för 6 dagar sedan, så släppte Microsoft en uppdaterad version av Social som påminner kanske mer om Pinterest än Facebook. Från början var det väldigt Facebookigt, nu är det mer Pinterestigt. Det är väl lite dit att som webben går generellt just nu. Du kan logga in på tjänsten med, håll i hatten, ditt Facebook-konto. Eller ditt Windows Live-konto. Vad kan du göra när du väl har loggat in då? Jo, det är väl att du kan skriva inlägg som vanligt med hjälp av texter, länkar och bilder. Du kan söka efter bilder eller länkar och videoklipp med Microsoft söktjänst Bing. Alla inlägg läggs upp som ett collage. Det är svårt att förklara ett socialt nätverk. Vad vi egentligen vill säga då är att en ny version av Social har släppts, Jesper. Har du kollat? Ja, jag var inne lite som hastigast och kikade runt, men det är ju en liten vanlig sak med communities. Facebook kan man ju nu i princip med ögonen förbundna. Det tar lite tid att vänja sig vid en ny plattform som är så pass stor. Sen ser jag väl inte, risken är större att jag hamnar på Google Plus igen och latchar runt där än att jag hamnar på Microsoft. Men jag har säkrat med mitt användarnamn i alla fall. Man vet ju aldrig vad som kan vara nästa stora grej. Men det såg ju metrofierat ut, eller modernifierat om det är modern UI som används. Nej, jag stängde ner det rätt snabbt. 5 minuter senare. Ja, men det är samma här. Man loggade in, plockade sitt namn och sen så loggar man ut härifrån igen. Det ser slick ut. Om du är extremt investerad i den här tile-världen eller modern UI som det heter, eller Metro UI som Jeppe sa också. Så det ser ut som det egentligen. Och mycket Pinterest-inspireringar eller inspirationer har ju kommit därifrån. Det är väldigt, väldigt visuellt community. Handlar inte så mycket om text utan mer om bilder och sånt där. Och collage av bilder. Sen kan jag också nämna, du har inte med någonting om Google Plus den här veckan, Jeppe, va? Ingenting. Det är att Google Plus har släppt communities. Är det Facebook pages? Typ. Fast ganska snyggt gjort. Jag kan ju som ett tips då för er som hänger på Google Plus. Att ni kan ta en titt eller tut på det. Nu är du, Jesper. Alltså, du är nöjd så. Då tror jag att jag fortsätter på Google-ämnet. För att det är ju så att varje år så listar Google snällt det som har sökts på mest i hela världen. Och vi har plockat upp lite listor från vad som har googlats allra mest på i Sverige. Och nytt för i år är att de listar inte bara det som har sökts mest utan även det som har ökat. Sökt minst. Ja, precis. Ja, men det som har ökat mest antal sökningar från ingenting till allt. Och då har plockat fram lite listor. Det finns ju hur många listor som helst. De är väldigt långa. Jag har tagit ett par stycken och jag har bara tagit topp 5 på dem. Om man då kollar på det som har trendat, vilket de då kallar det som har ökat mest. Låter väl rimligt. Så är overall, så det som har trendat mest under 2012, Hanna Widerstedt, Tommy. Vet du vem det är? Utan att googla.
Fasiken, nu håller jag händerna i luften. Ingen aning, men det är väl en skådespelare. Nej, vad är det andra alternativet? Porrskådis, nej, det är Hanna Widerstedt. Om hon inte, hon är musikant då? Nej, tyvärr. Hon är bloggare. Nej, hallå? Mm, precis. Hon bloggar om kläder, smink, färg och det är mycket sån duckface-blogg kan man säga. Mm. Ja, hon toppar. Ja, det blir precis. Jonas undrar om slashat trendar. Inte i år, nästa år. Då jäklar. På andra plats ligger i alla fall ett ämne som ligger oss lite närmare vad vi har pratat om här. Netflix har ökat ganska kraftigt och det kanske inte är så konstigt. Jag har ju trots allt hittat in i svenska hem nu på senare tid. Vet inte, jag har skrivit på tredje plats här. Jag får klicka upp snabbt. Den ser lite konstigt ut. Ja, jag måste ha somnat mitt i... Vi tar för fyran så länge. Diablo 3. Mm. Det säger sig självt. Det är ju ett jävla bra spel. Mm. Ja. Sen, får backa till trean. Jag har inte skrivit fel. SWE-filmer. SWE-filmer är det som har ökat mest i sökningar. Kan det vara... Låt mig googla. Ja, googla du. Watch free movies. Förlåt? Det är tydligen någon svensk tjänst som streamar filmer i HD-kvalitet. Aha, sådär. Så, fan, sånt ska vi kunna, Tommy, tror jag. Nej, men kolla på streamat. Mm. Femte plats, Loreen. Och om vi hoppar över till låtar, så första plats, inte helt otippat, Gangnam Style. Toppar den listan. Nummer två, Euphoria. Tre, Boys Don't Cry. Fyra, Boys Boys Boys. Fem, Show Me Heaven. De tre sista har jag ingen aning om vem som har gjort. Säkert bra. Men Boys, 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 det är inte dessa Brina, eller heter hon så? Hon heter, men det känns inte som någonting som borde boys, trenda 2012 kanske, om det inte har kommit i någon ny hip Swedish House Mafia mix eller någonting, jag vet inte. Sabrina. TV-program, Big Brother, första platsen, Let's Dance på andra platsen, Dallas på tredje platsen, Alcatraz på fjärde platsen och på femte platsen gammal klassiker Gladiatorerna. Mm. Sen är lite rolig, de har kollat, för det är ju ganska ofta så, man går till Google när man undrar över någonting, hur man gör någonting eller vad någonting är. Och då har de listat de vanligaste, just nu är vi fortfarande på trending, det som har ökat mest, under på hur-kategorin, alltså hur-frågor. På första plats, hur mycket bilskatt har ökat mycket på sistone. Andra plats, hur valfritt ord på engelska, alltså hur man stavar eller säger på engelska. Tredje plats, hur fungerar Instagram? Det är inte självklart för alla. Tydligen. Nej, men det är klart. Alltså, det finns många saker vi tar för givet som många då tänker att till exempel Twitter borde ju vara där också. Hur funkar Twitter? Det tror jag många funderar på. Mm. Fjärde plats. Hur länge i belastningsregistret? Har jag nog aldrig googlat på riktigt. Nej, inte än. Och på fjärde plats. Hur tvättar man? Slutsatsen här blir att fler har hamnat i klammeri med rättvisan än som har insett att de behöver tvätta kläder. För första gången. Folk som är oroliga för bilskatten är dåliga på engelska, inte någon gång om Instagram fungerar, har ett belastningsregister och inte vet hur man tvättar. De har varit väldigt aktiva i år. Det är deras år på nätet så att säga. Amen, amen, amen. Yes. Om vi glider över istället från vad till, eller hur till vad, så söks det ibland på vad kostar en och så vidare. Folk har i första hand frågat vad är ACTA? Det här kommer nog att vi har diskuterat. Det här lagförslaget som röstades ner till slut, va? Ja, men. Sen är det lite lingo på andra plats. Vad är turf? Mm. Sen svenska turf. Precis. Lite djupare sen på tredje plats. Vad är sanning? Fjärde plats. Återkommer Instagram. Vad är Instagram? Och på femte plats har väl mat-tv hittat in. Vad är zest? Och för den som inte vet vad zest är så är det egentligen skal. Typ citron, apelsin. Citronzest. Du river lite på utsidan helt enkelt. Gott med zucchini, vitlök, grana padano och pistagenötter och pasta. Om vi går över till mest populära övergripande sökningar. Första plats naturligtvis Facebook. Och jag tror att anledningen är till att många söker sig fram till sidan snarare än att de knappar in det. Jag vet själv hur ofta man får upp en Google-sökning på en adress man har skrivit in. För man orkar inte skriva punkt whatever så att säga. Mm. Andra plats, Aftonbladet. Tredje plats, YouTube. Fjärde plats, Blocket. Femte plats, Hotmail. Ja, makes sense. Makes sense. Artister, första plats, Bieber. Andra plats, Loreen. Tredje plats, Charlotte Perrelli. Fjärde otippat. Plats, lite otippat. Om det inte har hänt något
stort runt henne, jag vet inte. Fjärde plats One Direction och femte plats Swedish House Mafia. TV-program, Bully Bumpa tar första platsen. Slår, det tror jag det. Ja, det är intressant. För den tandborste, yeah, yeah, yeah. Tandborste, yeah, yeah, yeah. Okej, okay, då vet vi en som... Jag har inte sett Bully Bumpa sen jag var liten, om jag ska vara riktigt ärlig. Men Bully Bumpa slår på andra platsen Big Brother, tredje platsen Melodifestivalen, fjärde platsen Game of Thrones och femte platsen OS. Bully Bumpa slår OS. Men jag tror så här, jag ska förklara en sak, att alla barn runt omkring mig som är kanske runt, säg över 6 år men under 13 år, alla är på SVT:s Bully Bumpa-sajt och spelar spel där. För alla de här tv-serierna har ett spel kopplat till sig, så de sitter och klickar på de här jävla björnarna och grejer liksom. Det är rätt smart. Det är grymt smart. Så de skriver förmodligen Bully Bumpa i sökmotorn liksom. För det är det de kan inte stava till det heller. Men föräldrarna skriver Bully Bumpa åt dem. Ja, det får vi väl utgå ifrån. Yes. Nu har vi nästan fastnat i det här ämnet. Jag ska snabbt avrunda med de stora overall hur och vad är. Vi börjar med hur. Hur mycket skatt på första plats? Hur många heter på andra plats? Hur känns förverkare på tredje plats? Hur man hånglar på fjärde plats? Och sista femte platsen är lite så skvallerpressaktig. Hur mycket tjänar, insert vem som helst. Vad är kategorin? Så är det många som inte har en mobil eller ett armbandsur på armen eller en klocka närheten. För de googlar helt enkelt på vad är klockan. Mm-hmm. Lite djupare på andra platsen. Vad är kärlek? Och än en gång, vad är Instagram på tredje plats? Fjärde plats, vad är etik? Och femte plats, vad är hälsa? Vad är etik? Också är ett djup fråga liksom. Mm-hmm. På många sätt. Man bildar sig någon sorts snittsvensk när man tittar på de här siffrorna. Det är... Vi är lite out of touch kanske. Men jag tror så här, Instagram, jag kom på det när du pratade här. Det var att Facebook köpte ju Instagram i år. Och många svenskar har nog Facebook och är väldigt nyfiken. Vad är det för ny tjänst som Facebook har köpt? Vad är Instagram liksom? Vad är Instagram? Absolut. Jag är helt övertygad om att du har hittat anledningen. Yes, yes, yes. Så där har vi det som har trendat under 2012. Yes, sorry. Det var en drick på den också. Är du redo för Google Bonanza nu, Jesper? Ja, det får jag väl vara. Det är nämligen som så här. Vi har tre nyheter ska avklaras i formen av en nyhet. Så nu får ni hänga med. Spärra upp öronen. Om det här var jobbigt som Jeppe höll på med, så vänta bara tills jag kommer igång här nu. Först, allmän information för er Google fanboys och fangirls. Google I.O. 2013, 15 maj till 17 maj. De är i Moscone West, ja. I San Francisco, California. Och förmodligen kommer vi få se Google Glass, kan jag tänka mig. Mycket Google Glass i år. Så tar jag på glasögonen med, för jag har ett par Google Glass på mig just nu. Och många kommer nog få, eftersom många får sina testenheter av Google Glass redan i vår, så kommer det nog vara mycket runt omkring det. Förra året sålde det slut på under en timme. Vill man vara på plats då i Kalifornien, så får man vara ute tidigt. Jag funderar eventuellt på att åka i år, Jesper. Asså? Ja, men så jag håller på att kolla lite på möjligheter där. Så att du får se på det. Sänder du live? Jag kan filma lite live, kan jag göra naturligtvis inifrån där. Tycker jag. Naturligtvis. Det var första nyheten. Google I.O. 2013, 15 maj till 17 maj. Google Now, nu också i Chrome, frågetecken, utropstecken, WTF. Ja, det är nämligen som så här att man har hittat nämligen ett så kallat skal eller skeleton i Chromium-koden, som tydligen är ett ramverk för att Google Now ska dyka upp i Chrome. Intressant faktiskt. Ni som inte har någon koll på vad Google Now är, så är det som Siri on crack egentligen. Den håller koll på saker som händer i det digitala liv. Ett bra exempel är att säg att du googlar att jag googlar på Jespers adress nu på min dator här, för att jag är nyfiken på vart Jeppe bor någonstans. Jag ska äta en imorgon, kan vi säga. Och imorgon när jag sätter mig i bilen, så kommer automatiskt Google Now ha tagit fram vägen till Jesper och påpekar att om du ska åka till Jesper nu, så är det förmodligen ganska mycket trafik den vägen, så ta den här vägen istället. Som en second brain, ja. Och den ska komma till Chrome, vilket gör mig ganska entusiastisk, just bara för att den skulle passa bra i Chrome rent generellt, den typen av tjänst i alla fall. Till sajten The Next Web säger Google att de ständigt provar nya funktioner i Chrome och Chromium då, som är källkoden för det, men att det inte finns något nytt att presentera just nu, så ingen dementi, inget godkännande eller vad ska jag säga, ingen presentation, utan, men jag tror det kommer. Jeppe, det känns väl naturligt att Google Now kommer till Chrome, va? Ja, det skulle förvåna mig om de inte gjorde det. Mm.
det är samma här. Samma här. Och sist och minst då här, är egentligen inte så minst egentligen, i mitt Android och Google Bonanza. Nämligen som så här att LG pratar lite om varför bristen... LG berättar lite om bristen på fyra... Nexus. Det här var ju skitsvårt att läsa. Jag läser inte, jag säger bara. LG pratar lite fritt om att varför det är en brist på fyra, Nexus 4. Jag skiter i det här, den titeln. Det finns ju få Nexus 4 att få tag på, och varför den enorma efterfrågan finns där ute. Det har ju varit onekligen ganska intressant situation runt Nexus 4-releasen. Säg så här, om det är någonting Apple verkligen sparkar skiten ur Google med, så är det utan tvekan leveranser. Apple vet hur mycket telefoner de kommer sälja. De vet alla leveranssätt. De vet många leverantörer som ska ha den i förväg. Och de finns i butik på release. Så är det inte med Googles telefoner på något sätt. Imorgon, den 12 december, ska Nexus 4 släppas i Sverige. Det finns inga Nexus 4 att få tag på i princip i Sverige. Rörigt som få. Så det är helt enkelt så att LG säger helt enkelt att efterfrågan var så mycket, mycket högre än vad Google och LG någonsin hade förväntat sig. Så det är inte mycket svårare att Google hade beställt in för få enheter. Och med så pass lågt pris som Nexus 4 faktiskt har olåst, så kunde man ju kanske tänkt att borde kanske tagit in några fler. Men det handlar helt enkelt om okunskap från Googles sida. Och totalt egentligen undervärdering över hur många som vill ha telefonen. Så pratar de vidare då, LG, om att det är svårt att säga huruvida Google missbedömde efterfrågan, men det är bra för Google att egentligen uppmärksamman, för det höjer medvetenheten då om Android. Läser det innan till här. Det är en väldigt intressant artikel i alla fall som ni hittade i våra show notes, och ni vill läsa lite mer om det där. Och jag vill egentligen ta med det mest för att nämna att den kommer nog dyka upp i Sverige sent december, tidig januari, är min gissning med det. Där hade vi våran Android Google Bonanza. Ding, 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 ding. Ska jag ta vid? Jag tycker. Men det finns ju ingen annan som kan ta vid. Så att... Nej, det har du faktiskt rätt i. Men då brassar jag in helt enkelt på ämnet som har att göra med just våran poll den här veckan. För det är så att tyska företag har börjat förbjuda jobbmail på fritid. Det är IDG som rapporterar att det är många av de här stora bolagen i Tyskland som har börjat införa lite olika system för att just hindra anställda från att... arbeta på sin lediga tid. Det kan ju tyckas att man borde ha ett tvärtom problem här, att de inte får göra lediga saker, typ säg Facebooka på arbetstid. För att det är så att Försäkringskassan i Tyskland har gjort en liten undersökning, och den har visat att nästan en tredjedel av alla anställda i Tyskland, de svarar på både arbetsrelaterade mejl och samtal just på sin fritid. En av fem ska jag säga, de mejlar faktiskt en halvtimme innan de går och lägger sig, arbetsrelaterade saker. Och för att få bukt med det här då, så har arbetsgivarna då börjat införa system som helt enkelt ska tvinga dig att inte kunna jobba efter du har slutat. Daimler är ett sånt företag till exempel. Från och med årsskiftet kommer de att erbjuda anställda, och det här kan jag tycka är lite hårt, att när du väl går på semester så kommer alla inkommande mejl att raderas. Det kan låta lite risky kan jag tycka. Volkswagen har tagit en liten annan approach med någonting de kallar för BlackBerry Pause. Den har erbjudits redan i ett år faktiskt. Det innebär att mail som går till din arbetsmail inte pushas till din mobiltelefon från och med 30 minuter efter att du har lämnat jobbet. Så då blir du inte störd. SAPs vd Jim Hagemann Snabe. Han har också tagit ställning i den här frågan, och han tycker faktiskt att det ska vara tillåtet att stänga av mobilen efter jobbet. Jag tyckte det här nyhetsvärdet sådär, men det är intressant, och jag tycker mig se det här ganska ofta. Mycket av de mejl jag har på morgonen när jag kommer till jobbet är mejlade av kollegor eller interna kollegor eller sådana man jobbar med efter arbetstid. Jag tror att smartphonen har gjort att folk nästan tvångsmässigt jobbar med sånt de inte borde göra efter arbetstid. Mm. Och det är också därför vi har veckans pollfråga då. Oj, vad långt upp. Svarar du på arbetsrelaterade mejl eller telefonsamtal utanför arbetstid? Här hade vi kunnat ha en jättelång debatt om det här, om huruvida drabbade du och jag är. Men det här kanske vi ska hålla bara. Vi börjar ändå, klockan börjar gå här, så att vi håller på det, Tommy, tills nästa vecka i vanlig ordning.
Yes, yes, yes. Så blir det ju, för att vi kan ju inte prata om det just som du sa. Jag har åsikter om detta, men det tar vi alltså nästa vecka. Mitt sista ämne faktiskt för den här dagen är att Valve tänker släppa en Steam-konsol för vardagsrummet. Vi har haft med nyheten innan, det är han Gabe Newell, eller Neville, som inte pratar bredvid mun, han är ju vd för Steam och för Valve, så att han, det är okej för han att faktiskt prata lite om det här. Men det är alltså i en intervju med Kotaku.com som säger att Valve under nästa år kommer att släppa en spelkonsol för tv-apparater. Detta går ganska hand i hand med det som de kallar för The Big Picture Mode som finns med i Steam. Big Picture Mode bygger på att de tar spel i Steam. För det är som inte har koll på Steam, vilket alla förmodligen har, så här Steam ett spelnätverk där du köper spel och så har du dem i molnet, kan man säga. Alla settings och allting och spelen finns i molnet. Så när du installerar en ny dator så installerar du Steam och sen så kan du ladda ner alla spelen och du är där du var i spelet när du slutar allting. Vad Big Picture är, det är ett specialläge i Steam där du dels tar du hela skärmen och att du styr den med en fjärrkontroll eller en joypad eller gamepad, och så sätter den de här spelen som är joypad och gamepad enablade eller byggda för gamepads i fokus. Att du kan, så att, säg att du har en PC som står bredvid ditt mediacenter hemma, öppna Steam Big Picture och spela spelen på tv som om det vore en spelkonsol, och naturligtvis då så kommer de även släppa en konsol runt omkring detta då. Den kommer att bestå av mindre låda, kan man säga. Det är PC-hårdvara, är confirmed, och den ska kunna konfigureras av olika företag som tillverkar den. Vilket redan där gör mig lite orolig, att om det finns flera olika modeller av Steam konsolen så kan det, ja, det kan vara bra på ett sätt, för då kan du ha en ganska lågbudgetvariant för dig som bara vill spela plattform och lite sådana här småspel, och så kan du faktiskt ha en monstervariant så där du kan köra i princip Black Ops 2 och sånt där på din tv i ett mediacenter. Ja, olika modeller i alla, eller på din tv så att säga, mediacenter, så kan du göra det här. Gabe Newell, eller Newell, ja, har länge eller tidigare kritiserat Windows 8 som operativsystem, så det är väl relativt troligt då att det är Linux som är plattformen i Valves framtida konsol. Big Picture Mode kommer även snart komma för Steam i Linux inom en snar framtid. Tror du, Jeppe, vi pratade om detta innan, jag tror att du sa nej då, säger du fortfarande nej? Har Steam en chans att släppa en konsol i den här marknaden? Ja, ändrar mig till i så fall. Varför inte? Ja, du var inte supernego, men du var inte superposso heller. Nej, men det är lite så jag känner nu. Då står jag fortfarande på samma nivå, helt enkelt. Mm. Ja, men vad baserar du på? Vad tror du att... Samma anledning som, nu kommer jag inte riktigt ihåg vad Android-konsolen hette, Ouya. Nu är den mycket mindre spelare, men steget från Ouya till etablerade konsoler är också väldigt stort om man jämför med Steam och till exempel Xbox och PlayStation. De har rätt saftig konkurrens där, och jag vet inte. Jag vill se hur de lägger upp det egentligen. Jag är pessimistiskt optimistisk. Eller försiktigt pessimistisk. Försiktigt optimistisk. Jag ser mig gärna överbevisad att det här kanske inte kommer bli en braksuccé. Jag tror faktiskt att det finns någonting här från Valve. Just för att dels så har de ju spelkatalogen för det till att börja med. Och sen så har man bara rätt prismodell. Att man faktiskt har en riktigt bra... ska man säga, pris helt enkelt på konsolen, att den kostar under 1000-lappen liksom, kanske under 500-lappen för att få minsta modellen, men att den duger gott att köra många av plattformsspelen som finns, så tror jag att det finns någonting här. Och så skulle du också gå och hänga med en kontroller då. Den som lever får se. Ja, nej, det jag vill ha med det för att det är så pass intressant, och speciellt då i en next gen konsolvärld liksom. För Steam är ju onekligen, det är inte gaming i molnet som online, men det är ju så att dina save games kommer ju vara i molnet och hela den kokarongen, kan man väl säga. Nej, men jag är också kanske lite mer optimistisk än Jesper, men jag har haft fel innan med streamingtjänsten när det gäller spel-EP. Ja, det har du faktiskt haft. Vi får se. Ja, vi får se.
Du, jag hade faktiskt ett sista ämne som jag skrotar och hystar in också en ganska så nysläppt nyhet, och det är att WordPress 3.5 nu är släppt. För den som sitter på en sån blogg. Det finns ju en annan som gör det här i världen. Några av nyheterna är ett helt omdesignat bild- och mediehanteringssystem. Ett nytt default-tema. 2012 är de uppe i nu. Kanske lite sent med tanke på att året snart är slut. Lite extra funktionalitet för skärmläsare och lite sånt. Dashboarden är nu Retina ready. Och massa andra saker. Det har fått mycket, de har ställt upp lite, det har blivit lite mer minimalistiskt. Jag kan nästan få be att återkomma om lite mer små detaljer som springer på. Men säkert en given uppdatering för den som inte har knackat sönder sin WordPress-installation fullständigt. Yes, sorry. En gång till där. Det är som att köra drickesspelet. Sen så kommer det inte en sen nyhet, men en sen handling här av en av våra lyssnare i chatten. Jag ska snabbt lätt och leta fram. Manche heter killen, tror jag det, som har satt upp en bussa på Musikhjälpen för er som lyssnar på Slashat och vill donera pengar till Musikhjälpen. Länken finns i shownotesen, och lagom till att ni lyssnar på detta så kommer musikhjälpen.slashat.se att funka som länk. Så musikhjälpen.slashat.se. Klickar ni där så kommer ni att komma till en sida där man kan lägga 50, 100 eller 200 kronor till Musikhjälpen. Musikhjälpen, det går insamling till kampen för att ge barn i slummen rätt till rent vatten. Så att det är utan tvekan för en god anledning att donera lite pengar, såklart. Och det är kul att det slashat namn kommer med lite där på sidan, och ni donerar via oss, eller så donerar ni via er själva. Det är inte, absolut inte så att vi vill ha någon cred för detta, utan ni ska hjälpa barn i slummen som de har rätt till rent och fint vatten. Herregud, det är ju en mänsklig rätt att kunna dricka vatten, Jesper. Ja, och nu har även jag donerat en slant till Musikhjälpen. Jag fick inte önska en låt, men man hjälper. Just det. Så då har ni dem där, och det är alltså musikhjälpen.slashat.se för den som vill vara med på det. T-shirts har vi tjatat om hur mycket som helst. De finns på shop.slashat.se eller slashat.se/shop om man är sugen på att köpa sig en fin tisha. 149 eller 199 kronor plus 14 spänn frakt, och det går som blixten. Lyssnare som köpte redan förra tisdagen har redan fått dem, va? Det går undan på tapirdesign.se. Stort tack till dem såklart för all deras hjälp. Det var något mer. Ja, årsshowen kommer i vanlig ordning. Vad blir det? Den 25 juldagen. Ja, men då kommer den. Med Tommy, Jesper, Magnus och Johan som vanligt sitter och kuckelurar. Detta betyder dock att jag kan lika nämna nu att vi kommer inte sända live den 25. Tyvärr, det är lite för tight in på jul för oss att lämna våra. Sen är jag i fjällen också, så av rena semesterskäl så måste vi förinspela. Men vi kommer se till att vi upprepar succén från förra året. Definitivt. Men såklart, vi kommer att sända den 1 januari. Det blir ett äventyr. Det kommer bli tufft. Är det 1 januari? Ja, det är det fan. Ja, det är det. Men vi har bestämt det, så det är bara att... Då blir det inte öl till show, det blir resorb på storkanna. Eller bara fortsätta. Och sen har vi en stundande 200-show också. Det är mycket nu. Det är mycket nu. 200-showen blir typ bara 2 veckor efter. Japp. Oj. Det blir tajt. Men det är mycket nu. Mm-hmm. Så att i alla fall, 25 är det årsshow, och som vanligt då, det blir inte så mycket ämnen, för det händer inte så jättemycket under julveckan runt omkring våran lankdamm på nätet, utan vi kollar tillbaka på året som har varit, Jesper. Ja. Lite topp och botten. Precis, vi har en formel att jobba efter som ska ge en adekvat show. Och det är dags att vi ska eftersnack och börja planera den här faktiskt. Så att det är hög tid att lägga på. Vi får tacka Bocka och Buga för Slashat avsnitt 195. Vill ni följa oss i våra sociala engagemang så är det slashat.se/social. Eller gå in på hemsidan och klicka er fram till socialtabben. Det där fixar ni, killar och tjejer. Ni kan det här med internet. Nu säger vi hej då till Jesper. Hej då, Jesper. Hej då, Tommy. Hej, hej. Syns vi nästa vecka. Ja, det gör vi. Hej, hej. Hej. Hej, hej.